Just nu byggs banan till världscuptävlingarna i skikross här på Idre fjäll. Snökanonen har lagt ut cirka 100 000 kubikmeter snö enligt plan på strategiska platser vid hopp och kurvor så att banbyggarna kan forma banan snabbt och effektivt. Årets bana blir 80 meter längre sedan starten flyttats 20 meter högre upp och mållinjen flyttats 60 meter längre ner. Därmed blir banan totalt 1070 meter lång med flera spektakulära hopp i mittsektionen. I det högsta hoppet förväntas åkarna att flyga närmare 40 meter. Fjolårets bana utnämndes av åkarna till skikrosstorens bästa och årets upplaga har vässats ytterligare för att bli så utslagsgivande som möjligt. Välkommen till vinterns skidfest här på Idre fjäll.